Hej! Idag ska vi prata om hur mycket skatt som svensken egentligen betalar. Utgår från en månadslön på 30 000 kronor i månaden som är snittlönen i Sverige. Och också månadslönen för en ganska vanlig sjuksköterska. Det första vi måste inse är att den egentliga lönen är inte 30 000 kronor i månaden. Utan arbetsgivaren måste betala 39 500 kronor i månaden. Och det är på grund av en arbetsgivaravgift som är 30% drygt på lönen. Totalt 9 500 kronor. Om det inte hade funnits några arbetsgivaravgifter, då hade man kunnat ha högre löner. Så att arbetsgivaravgiften är ju någonting som egentligen betalas av löntagaren. Så att innan man ens har fått lönebeskedet, då betalar man alltså 9 500 kronor i arbetsgivaravgift. Sen ska man då betala kommunalskatt på de här 30 000 som man har i lön. Då finns det ett grundavdrag som gör att de första 1000 kronorna som man tjänar behöver man inte betala någon skatt på. Men sen är det i genomsnitt 32% i kommunalskatt på resten. Och det blir 9 000 kronor. Sen får man då ett jobbskattavdrag som sänker skatten med drygt 2 000 kronor som vi flyttar tillbaka. Och då har man 23 000 kronor att spendera. Och sen när man ska köpa saker för de här pengarna, då måste man förstås betala moms och bensinskatt och alkoholskatt och sådana saker. Exakt hur mycket sådana konsumtionsskatter man behöver betala, det beror på vad man köper. Men i genomsnitt är det ungefär 19% av priset som man betalar som är skatt. Så det blir då ungefär 4 500 kronor. Så om vi då summerar det här, då har vi arbetsgivaravgifter på 9 500 kronor. Arbetsgivaravgifterna används ju för att finansiera pensioner och andra förmåner. Sen har vi då kommunalskatt minus jobbskatteavdrag på 7 000 kronor i månaden. Och slutligen så betalar man ju då moms och andra konsumtionsskatter på 4 500 kronor i månaden. Totalt är det här en skatt på 21 000 kronor i månaden och det man får behålla är 18 500 kronor i månaden. Så att av det man tjänade ihop totalt på 39 500, alltså det som arbetsgivaren betalade, så får man behålla 47% själv och 53% går till den offentliga sektorn. Blir du förvånad av det här resultatet? Tycker du att det borde vara tydligare hur mycket skatt vi betalar? Dela då gärna den här videon.